Tjenare folkar och välkomna ska ni vara. Ja, ni har rätt, det är inte Cammy på kanalen idag. Det är Cammys morsa, Anja, här idag. För det är nämligen så att Cammy är på semester. Och jag och Nadja och Lukas kommer ta över kanalen nu här under en veckas tid. Spännande va? Ni som följde kanalen för 2 år sedan vet att jag och Petronella, skjultdocken Petronella, huserade på kanalen tillsammans med mina kompisar. Det var riktigt kul. Så jag har fått äran att göra detta igen i år tillsammans med Lukas och Nadja, så de kommer att dyka upp på kanalen också. Jag tänkte att nu när Cammy är borta så ska jag göra en liten överraskning till henne. Det är nämligen så här att Cammy och jag var på bio för ett tag sedan. Vi såg The Conjuring 2 och Cammy blev skiträdd för demonen som var i den här filmen. Och jag förstår inte varför, för hon brukar aldrig bli rädd för någonting på skräckfilmer. Vi har sett så många skräckfilmer hon och jag. Jag är riktigt skräckfilmsfantaster och är väldigt svårskrämda. Men hon är så rädd för den här Wallach, som den heter. En nunna som är alltså med, en demon som ser ut som en nunna som är med i den här filmen. Så jag tänkte, nu när hon är så skräckslagen för den här demonen, då ska jag dra lite nytta av det. Så jag ska försöka att få Petronella här att se ut som Wallach. Och då ska hon stå här som en liten överraskning till Cammy när hon kommer hem så här bakom dörren. Så hon inte kommer se henne i första taget. Så att vi ska försöka att få Petronella att se ut som en riktigt skräckinjagande nunna från filmen Wallach. Nu kör vi! Vi börjar med att ta av peruken för hon ska inte ha peruk på sig. Coolstuff har varit så snälla att de tyckte att det var en väldigt bra idé. Det här med att göra den här speciella överraskningen till Cammy. Så jag har fått sponsrat material till det här av dem. Jättekul att de var med på det här. Jag har alltså fått en sån här nunnadräkt till Petronella. Som ser ut som Wallach. Så. Och så lite smink och sminka med. Jag vet ju inte riktigt hur det här kommer gå. För hon har en liten annorlunda hyl kan man säga. Men försök. Jag tycker att vi börjar med att ge henne på kläderna. För jag tror inte det är så bra att göra det sen. Jag tror inte jag kan dra över den över huvudet sen. Utan att förstöra sminket. Nu ska vi se Petronella. Det här blir kul ska du se. Det här blir jätteroligt. Nu ska du se. Det finns alltså då någon fin klänning här. Som Petronella ska få på först. Ja, jag är ledsen. Petronella måste dra den av dig. Så. Nähä. Det funkar. Vänta lite här nu. Så. Har ni sett filmen förresten? Jag kan faktiskt varmt rekommendera den för den var riktigt bra. Nu ska vi se här om jag får ihop. Jag vill att hon ska ha armarna lite ut så här. Skrämma lite. Får vi fixa sen. Jag får på kläderna här. Så. Hon börjar bli lite sliten. Hon har varit med på en del äventyr kan jag säga. Står och ser lite slapp ut tycker jag faktiskt. Så ska vi se här. Ja, vad är det då? Där. Och så är det då. Oj då. När det är ett bälte med till klänningen här. Och så den här som hon ska ha på huvudet sen. Jaha, jag trodde ju att den här skulle vara med på bilden. Men den verkar inte vara med. Men jag har en lösning på det. Jag har en lösning på det. Här. Den här kan Petronella få låna. Den har jag faktiskt köpt i Frankrike. Och den brukar hänga mitt nattlysebord. Så där. Så. Ska vi testa att sminka Petronella. Hon ska ju vara sådär helt vit i ansiktet. Och så svart runt munnen och ögonen. Och så ska jag försöka om jag kan göra lite självlysande ögon. Jag har fått så här vit smink. Det ska bli väldigt intressant att se om det går. Och sminka på det här plast. Jag tar och häller upp lite av färgen i en sån här äggkopp. Heter det äggkopp? Ja, det tror jag. Vet du vad jag menar? Jag häller upp färgen i den här i alla fall. Eller sminket. Och nu längtar jag till Halloween. Jag älskar Halloween. Om det här blir riktigt bra, jag kanske ska sminka mig till Wallach till Halloween och skrämma skiten ur Cammy. Åh, nu är det här spännande att se om det här ska bli. Jo. Kolla. Det fästar. Jag var lite rädd att det inte skulle fästa. Men det gör det. Åh, det kommer bli så bra. Det kommer bli så bra det. Cammy kommer att hata mig. Jag ska se om det på något sätt går att ha en kamera här inne som filmar när hon ser Petronella. Eller Wallach som det kommer bli då. När hon kommer hem. Jag ska se om jag kan lyckas med det på något sätt. För det har ju varit lite grymt faktiskt. Det går ju faktiskt lite bra det här. Ja, det ser redan lite skrämmande ut faktiskt. Mm.
inte göra en snygg eyeliner, men jag kan få folk att se för jävla ut. Det är jag duktig på. Jag är bra på sån där Halloween shit. Jag har ju inte ballat sån här fin putmun som Petronella har, men jag tror Petronella har ju läppförstoring. För 2 år sedan när jag filmade för Cammis kanal och Petronella var med så mycket och jag sprang ut och in med den här dockan liksom. Jag tror grannarna började undra om jag var riktigt normal. Faktiskt. Jag är inte säker att jag gör det heller. Hon satt med ute i trädgården och hon var med på födelsedagskalas och... Sminket får tid och tid redan. Tänk att det går att sminka på plast. Det var faktiskt väldigt imponerande, måste jag säga. Jag var lite rädd att... Jag var lite rädd att det bara liksom skulle rinna av. Men det här var ju riktigt bra. Fått samma den här make-up-grejen här i svart. Så hon ska ju vara helt svart runt ögon och mun. Lite så här utsmetad är det ju. Och så lite så här sprickor. Nästan som hon har lite så här krackelerat på svin ser hon ut som på sig. Vi ser här. I alla fall inte ha rosa läppar. Rosa läppar är inte direkt skrämmande. Ballack har ju lite så här utsmetat svart. Det är bra för då blir det lite lättare att göra när det inte ska vara så här. Det här ser ut ungefär som när jag försöker måla en snygg eyeliner. Det brukar bli så här. Jag är ju kass på det. Och så ska det vara svart här inne i ögonen också. Det ska bara vara en gul i mitten ska det vara. Men det ska inte vara något vitt i ögat. Så jag får liksom sminka in om det nu går. Innan vi lägger på mer. Torka lite grann. Jag tänkte att ni ska få komma lite närmare här så ni ser hur det går med det här sminket. Så. Och då ska jag försöka smeta ut. Hon är lite så här utsmetat den där ballack. Kolla, nu börjar det ligga något. Bra tick så låter det torka lite, men kan man måla på lite bättre. Sen ska vi måla på de här sprickorna som hon nästan har. Hon har lite så här. Ja, det var lite något. Hoppas jag kan skrämma liv, då kan man gå hem nu. Wallach har ju såna här ljusande ögon. Jag vet inte om det här fungerar, men de här ska alltså kunna ljusa i mörkret. Det är sån här smink som lyser. Jag tänker att jag kan ta den gula här och så måla ögonen med. Nu vet jag inte om det funkar, men det andra har funkat bra tills nu. Så varför inte? Vi ska göra ett försök. Här finns både gul, orange, rosa och grön. Hon har ju så här gula skrikande ögon. Så jag hoppas ju att den kanske kan stå här och så... När Cammy ligger här i mörkret sen så ska hon stirra på henne. Gud, kolla. Det här börjar likna Wallach alltså. Jag börjar faktiskt göra det. Så, och då ska man på sig den här. Hur sätter man på den här då? Vi ser så. Det här var det sista touch som behövdes. Den här. Jag tycker faktiskt att hon är väldigt lik. Vad tycker ni?
Får jag presentera Valak, min present till Cammy. Cammy, när du ser den här filmen sen så kommer du att tycka att det här är jätteroligt. Det är inte säkert att du tycker det är så roligt precis när du kommer hem, kanske. Men, ja. Det här ska bli en överraskning. Jag ska testa faktiskt att släcka studielamporna och bara se hur det ser ut, liksom. Om hon kan se lite skrämmande ut i mörkret. Ja, jag tycker faktiskt hon ser äcklig ut. Nej, nu ser. Kolla. Damn, girl. Ja, du är fin, du. Det var helt enkelt allt för den här videon. Kommentera gärna hur ni tyckte jag lyckades med att sminka Petronella till Valak. Tyckte ni hon blev bra? Och hur tror ni Cammy kommer reagera när hon kommer hem och ser den här? Tror ni hon kommer bli glad? Eller kommer hon att bli förbannad kanske? Ha det bra så länge. Hej då! Ha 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 ha.